Jag ska förenkla det här uttrycket och då är det så att alla termer i första parentesen ska multipliceras med alla termer i andra parentesen. Sådär. Och Det jag får blir då p gånger 2p. Det är 2p i kvadrat. p multiplicerat med minus 5q. Det blir minus 5pq. Jag sätter dem i bokstavsordning, de här okända variablerna. Sen har jag minus 2 q Och multiplicerat med 2p så det är minus 4pq. Sen har jag minus 2q, minus 5q, minus minus, det blir plus 2 gånger 5, det är 10q i kvadrat. Sådär. 2p kvadrat. Sen har jag minus 5pq, minus 4pq, det är minus 9pq. Sen har jag på slutet här plus 10 Q i kvadrat. Sådär!